Välkomna tillbaka! När man bygger en affärsplan och man skriver ner den så brukar man titta på hur man vill att det ska se ut, men också vad man har för bakgrund för att kunna starta det här företaget. Många gånger så tittar man på en SWOT-analys. SWOT-analys står för Strength, Weakness, Threats, Opportunities. Det är på de engelska olika begreppen, men jag har valt att skriva de svenska. Det vill säga styrkor, svagheter, möjligheter och hot. När man sitter sig ner och brainstormar lite så kan man föra in olika delar här. Många gånger så beror det lite på hur man är. Man kanske väljer att se ett hot också som en möjlighet. Vissa saker går att vända och vrida på, men det som det handlar om det är att du ska hitta kärnan i hur du vill bygga ditt företag. Jag önskar er ett stort lycka till i er enskilda firma eller i ert aktiebolag och hoppas verkligen att ni når ert drömföretag.